Nu är det måndag, klockan har slagit 19 och du är välkommen till Betlehemskyrkan. Vanligtvis så sänder jag reflektioner från en fåtölj. Nu så sänder jag från kyrksalen här i Betlehemskyrkan. Och tre måndagar så ska vi fördjupa oss i ett tema. Leva eller överleva, om konsten att släppa taget. Det är också titeln på en bok som jag har skrivit, som jag har tänkt att församlingen ska få ta del av, men också alla andra som vill lyssna. Så jag hoppas på intressanta tre kvällar och samtal efteråt, inte minst i vår eftersnacksgrupp, Eftersnack Betlehemskyrkan, som du kan gå in på efter sändningen här. Och vi fortsätter ju befinna oss i en tid som saknar motstycke för Betlehemskyrkan. Vi måste ha kyrkan stängd ett tag till, rent fysiskt. Men vi gör vad vi kan för att skapa möjligheter till gemenskap. Och nu har vi arbetat fram en möjlighet för grupper här i kyrkan eller enskilda var vi än bor att ta del av en bokcirkel i några veckor under fastan och påsken. Jag har skrivit en bok som sagt som är just utifrån fastan och påsktiden. Hur går den här bokcirkeln då till? Jo, den består av tre föreläsningar, varav det här är det första, samt efterföljande samtal och reflektioner kring varje föreläsning. Varje grupp får en studieguide med en kort introduktion till varje föreläsning och så diskussionsfrågor. Och man kan kommunicera omkring materialet i dagsläget via Zoom eller telefon. Så är du en del av en grupp som brukar ses i kyrkan, kanske en värdgrupp eller serveringsgrupp eller bönegrupp, då kan du anmäla din grupp till Betlehemskyrkan och gå med i den här bokcirkeln som vi gör tillsammans med studieförbundet Bilda. Du kan även anmäla dig som enskild person och ta plats i en av de nya bokcirklar som vi planerar att kunna starta. Högst upp på vår hemsida betlehemskyrkan.se finns all information. Där kan du också beställa den här boken som blir utgångspunkten då för bokcirkeln. Välkommen till det första av tre föredrag. Och den senaste tiden så har jag läst ett litet stycke i en bok. Jag läste om och om igen. Det är den schweiziska psykologen Alice Millers bok Det självutplånande barnet och sökandet efter en äkta identitet. Där skriver Alice Miller rakt på sak och samtidigt så vackert om att det är tid för oss som har levt ett tag att sörja, att citat gråta så att själva grunden skakar för oss. Just de orden har berört mig djupt. Kan sorg vara något som liksom låser upp våra låsta dörrar inuti? Ja, vi lever i en tid av oro och rädsla. Vi är många som upplever att sorgen som alltid finns där djupt inom oss kommer upp till ytan nu. Sorg är något svårt, men kan det också vara hoppfullt? Tänk om det är så att vi har blivit lurade av ett samhälle och kanske även av föräldrar som på allvar menar att vi är det vi gör. Tänk om det är så tragiskt att vi inte har fått uppleva villkorslös kärlek. Ja, i så fall är det tid att sörja. Och vi kan behöva hjälp med det. Jag hoppas att du här i cirkelsnack, som den här bokcirkeln heter, vill göra mig sällskap. Och i den här första föreläsningen titta närmare på sorgen över de liv som vi hittills har levt. Kanske kan det vara din och min väg till ett liv med en djupare mening där vi kan leva istället för att bara överleva. Fastetiden i kyrkan kallas också för påskfastan. Under 40 dagar och på olika vis så gör människor över hela vår värld
plats för att växa i relationen till Gud. Fastan pågår i hopp om att få återupptäcka livets mening som stavas kärlek och frihet. Fastan präglas av tunga saker, självrannsakan, kamp, sorg. Och därför kan det tyckas motsägelsefullt att många upplever hur ryggsäcken inte känns lika tung under fastetiden. Att det liksom går lättare att urskilja livets glädje och skönhet. Och min förhoppning är att leva eller överleva blir en hjälp för en sorts lättare packning och en djupare glädje. Boken kan läsas året om, men passar utmärkt att ta del av under fastan, under påsktiden. Den där boken då, som jag läste och citerade nyss, djupast sett handlar Alice Millers psykologiska språk om budskapet under fastan och påsken. Om vi vill uppstå till ett nytt liv med en djup glädje, ja, då måste vi släppa taget om saker i livet som vi har just nu. Jag hörde en berättelse. Det var en präst som heter John Powell som samtalar med en av sina elever som är 24 år och som visar sig vara döende i cancer. Och prästen ställer frågan till den dödssjuke eleven: hur känns det att bara vara 24 år och döende? Svaret blev: ja, det kunde väl ha varit värre. Prästen blir lite förvånad över svaret och undrar: hur då? Och då får han svaret tillbaka: ja, att vara 50 år till exempel och inte ha några värderingar eller ideal, eller att hinna bli 50 år och tro att det viktigaste i livet är att dricka, förföra kvinnor och tjäna pengar, det är värre. Och det allra värsta, det är nog att leva livet utan att älska. Men det skulle nog vara nästan lika illa att leva livet och lämna den här världen utan att någonsin tala om för dem som man har älskat att man har älskat dem. Slut på citatet och samtalet mellan prästen och den unge killen. Om vi lyssnar på den unge mannens insikter så finns det två stora tragedier som kan drabba en människa. Och att dö ung är inte en av tragedierna. Det tragiska är att gå genom livet utan att älska och utan att få uttrycka kärlek till andra människor. Kvinnorna i Bibeln, det är en grupp som återkommer genom hela den här boken Leva eller överleva. För de ger oss levda exempel på den här unge mannens visdom som jag citerade nyss. Evangelierna berättar om två grupper av lärjungar som inledningsvis följer Jesus. Det är de 12 och så står det att det är några kvinnor. De 12, det är män som Jesus valde ut. Antalet är en symbol för Israels 12 stammar och vi får inte veta exakt hur många kvinnor det var. Men vi förstår mellan raderna att kvinnorna, de välkomnade Jesus i sina hem. De var med och finansierade hans tjänst som kringresande predikant och de lyssnade till hans undervisning. Det fanns alltså kvinnor i alla skeden av Jesu liv från första början. Jag tänker på Jesu mor Maria som inte frågade någon man om lov att säga sitt ja när Gud kallar henne att föda en son. Och det är även Maria som övertalar Jesus att göra sitt första under vid ett bröllop när han förvandlade vatten till vin. Många av dem som Jesus botar när han vandrar omkring är kvinnor eller personer som kvinnor vädjar till honom att bota. Och kvinnorna lärde den andra gruppen, alltså de 12, de övriga lärjungarna, något avgörande.
att livet handlar om att älska och att våga uttrycka den kärlek man känner. Och väldigt ofta innebär kärlek i praktiken att inte överge personen som man har en relation till när vännen drabbas av svårigheter. Jesus förutsa att många av lärjungarna skulle överge honom i samband med hans död. Och det gjorde de också. Men det här är intressant. Kvinnorna, de verkade veta vad kärlek innebar, för de stannade kvar hela tiden hos Jesus genom korsfästelsen, begravningen, uppståndelsen. Kvinnorna hade modet att uttrycka den här kärleken i handling och i ord. Kvinnorna kommer först till graven. Kvinnorna är de som först får veta att Jesus är uppstånden från de döda. Kvinnorna är de första som tror. Och de försöker övertyga ett antal skeptiska män om att det omöjliga har inträffat, att Jesus Kristus är uppstånden. Ja, kan det vara så att kvinnorna är de första som tror just för att de liksom har följt med Jesus i den här rörelsen, påskbudskapets rörelse från död till liv? De följde med Jesus hela vägen och vågade därför släppa taget om sina förutfattade meningar om vem han var, varför de hade mött honom. Och när de hade förlorat honom så grät de så att själva grunden skakade för dem. Och på så vis blev de på ett förunderligt vis redo för uppståndelsen. Vad kan vi lära oss av detta? Ja, vi människor, vi följer ju inte alltid kvinnornas exempel i Bibeln. Vi är ibland mer som de 12. Vi stannar inte kvar. Vi lämnar andra människor ensamma. Eller vi väljer att stänga ute andra. Och då förlorar vi kärleken. Då förlorar vi oss själva. Och det var det här som lärjungen Petrus fick lära sig den hårda vägen. Genom sina svek. Men kärleken fanns där hela tiden hos kvinnorna som följde Jesus. Beviset för det är alltså att de stannade kvar. Och nu måste jag säga att med begreppet stanna kvar syftar jag inte på att förbli i destruktiva relationer och uthärda andra människors ondska. I sådana lägen behöver vi givetvis mod och kraft att säga nej, sätta en gräns. Att stanna kvar handlar om att vara ärlig mot sig själv. Våga vara i livet som det är nu. Och inte heller fly från andra människors svårigheter. Så min förhoppning är att du genom budskapet i den här boken ska våga stanna kvar hos dig själv. Och närma dig din egen sorg. Kanske till och med, som Alice Millers bok sa, gråta så att själva grunden skakar för dig. Min förhoppning är att du också ska våga söka dig närmare andra människor. Ta emot deras erbjudande att faktiskt stanna kvar hos dig. Lita på att de vill det. För den finaste gåva vi kan ge till varann är nog att inte lämna varandra ensamma. Och då kan också den döende unge mannens livsvisdom om att det tragiska är att gå genom livet utan att få uttrycka kärlek till andra människor, det kan också bli vår livsvisdom, tror jag. Så kvinnorna runt Jesus, de hade modet att släppa taget, att uttrycka sin kärlek, att sen sörja förlusterna. De vågade gå den där obekväma vägen från död till liv. Och då hände någonting. Uppståndelsens livsglädje mötte dem. Nu vill jag landa i ett sorts svar på frågan: hur kan jag gå den där vägen från död till liv då? Jo, ett sätt, det är att våga känna sorgen och tacksamheten samtidigt. När jag ser tillbaka på de senaste åren i mitt liv så kan jag urskilja just de här två processerna. Tacksamhet å ena sidan och sorg å andra sidan. Jag märker att i takt med att åren går så ökar min tacksamhet över alla gåvor som jag fått. Barn och familj, vänner, hälsa, upplevelser, erfarenheter.
Samtidigt så märker jag hur sorgen över att allt detta ska tas ifrån mig, precis som alla andra, att så är livets villkor, att den sorgen växer också inom mig. Det är ju så, vi blir äldre, de som vi älskar blir äldre, och det innebär något gott. Det innebär att vi mognar, vi kan erfara en ökad tacksamhet. Samtidigt förlorar vi något när åren går. Kanske har du ett arbete och det har gått bra för dig. Du känner tacksamhet över ett ökat förtroende och kanske en högre lön. Men samtidigt är ansvaret större, känns tyngre. Kanske behöver du då sörja också att det enklare livet inte längre är ditt. Du har vunnit något och förlorat något på samma gång. Tacksamhet och sorg hör ihop. Många av oss lever idag med sorg över en värld som innebär så mycket oförklarligt lidande. Samtidigt är vi tacksamma över allt fantastiskt som händer oss i livet. Ja, tacksamhet och sorg hör ihop. Men vi flyr ofta från sådan sorg, för vi tror att den ska dra ner oss, stjäla glädjen och tacksamheten. Och dessutom lever vi i ett samhälle som är konstruerat för att vi inte ska känna efter så mycket på djupet alls. Vi ska vara produktiva och effektiva. Men när vi slutar känna efter minskar tacksamheten över livet. Och vi vågar inte heller släppa taget för att kunna ge och ta emot kärlek. Vi behöver gå framåt med tacksamheten och sorgen hand i hand för att kunna upptäcka en djupare glädje i livet. Ja, sorgedörren, om jag får säga så, är viktig att öppna. Det är svårt att tala om hur vi kan närma oss sorgen. Om det gäller svåra livstrauman så ska vi inte öppna sorgedörren, utan då ska vi ta professionell hjälp. Så att vi kan tillsammans med en annan person glänta lite på dörren. Men här talar jag om sorgen som de flesta av oss delar. Av att inte uppleva sig älskad. Och den dörren behöver vi öppna. Sorgedörren, ja, det är också öppningen till oss själva. Allt det vackra som är du. Känslor av sorg är alltså bara sunda reaktioner på att vi kanske inte har fått vara de som vi djupast sett är. De som Gud har skapat oss att vara. Och så när vi flyr från sorgen så blir vi ovarsamma med oss själva och andra och vår värld. För vi hamnar långt borta från oss själva och från Gud som bor inom oss. Men när vi vågar gå in i sorgen över världen och människor, då växer vår kärlek till världen och våra medmänniskor. Då öppnar vi vår inre källa. Då kan Gud göra något gott genom oss. Det är intressant, för Jesus talar om sorg. Han säger bland annat, saliga de som sörjer och sanningen ska göra er fria. Jesus lär oss genom sitt liv och genom sina ord att om vi undviker sorgen undviker vi också sanningen. Vi måste alltid söka sanningen även om den är smärtsam. För Gud bor i sanningen. Där finner jag Gud. Där finner jag mig själv. Så hur ska vi då våga öppna sorgedörren i våra liv? Låt mig ge ett väldigt konkret förslag. Tänk dig att du samlar en grupp vänner en kväll. Det kan vara en bokcirkel. Det kan vara en digital mötesplats. Och så samtalar ni utifrån frågorna. Vad känner jag när jag tänker på världen som den ser ut? Eller vad känner jag när jag tänker på mitt liv som det ser ut idag? Eller min största rädsla är den här? Eller så här har jag tendenser att undvika min sorg. Jag kanske kan ett ärligt samtal med några stycken människor vara en startpunkt att öppna den där sorgedörren. För när vi kapslar in sorgen och håller den för oss själva, då blir vi rädda. Då blir vi på sikt deprimerade. Men när vi människor delar sorgen så händer någonting. Då kan vi upptäcka någonting som jag vill avsluta med ikväll. Och det är vad jag tror är sant.
Jag vet inte vad du tror, men jag tror det är så att precis bakom ditt hjärta är Guds hjärta. Gud bor inom oss människor, det är min enkla tro. Och det innebär att allt som en människa delar med dig och mig, ja, det känner vi i våra hjärtan. Men det landar inte där, det stannar inte där. För det landar slutligen i Guds hjärta som är bakom ditt. Och allt som du delar med människor kommer inte från dina egna resurser och kraftansträngningar så att det tömmer dig på kraft. Nej, det kommer från Guds hjärta som är bakom ditt hjärta. Vågar vi tro att den bilden kan vara sann för våra liv? Om vi vågar det, då kan vi ta emot både andra människor, saker som händer oss, med lite mer tillit och öppenhet. Och låta det liksom göra något med oss. Vi kan våga lyssna till hur vi verkligen mår och stanna kvar i sorgen så länge det behövs. Låta andra människor veta hur vi har det och ge dem en chans att hjälpa oss att stanna kvar hos oss. För Guds hjärta finns bakom vårt hjärta och skänker oss allt vi behöver en given stund. Och då ser vi klart. Den djupa meningen med våra liv är egentligen inte att uppfylla alla drömmar vi har. Nej, det kanske är att släppa taget om de där drömmarna. Sörja förlusterna och samtidigt inse jag är älskad bara för att jag finns till. Tack för att du var med ikväll. Vill du vara med i en bokcirkel och prata vidare? Gå in på betlehemskyrkan.se. Nu vill jag skicka med dig en välsignelse. Välsigna oss Gud med solens ljus ovan oss. Med jordens kraft under oss. Med vänners omsorg runt omkring oss. Med din avbild djupt inom oss. Med din framtid som väntar oss. Amen. Så får du gärna fortsätta samtalet tillsammans med mig och andra på Betlehemskyrkans Facebook-sida som heter Eftersnack Betlehemskyrkan. Den kan du gå med i och samtala om det du har hört ikväll. Tack.